Domare Olsson stoppar pipan i munnen och blåser av. AFC United är klart för Allsvenskan 2017. Besegrar Åtvidaberg med 3-0. Ja, det är vild glädje naturligtvis när AFC gör det som kanske ingen trodde var möjligt inför den här säsongen. Det är klart för allsvenskt spel. Ja, det är såklart vild glädje här på Skytteholm när AFC United har skrivit historia och sett till att inte Solna utan Eskilstuna nästa år kommer att ha ett allsvenskt fotbollslag även på här sidan. Ja, vi fortsätter på C-more. Vi fortsätter med firandet på Skytteholm där vi tänkte prata med Öskan Melke Michel, men han blev kidnappad från vår reporter Rickard där nere. Men han kommer väl dit alldeles strax. Ska vi ta oss ner till